Välkommen till den här presentationen av Google Keep. Jag heter Jörgen Andersson, jobbar för Collective och du når mig på jorgen.andersson@collective.com om du har frågor om den här videon eller andra videos som rör Googles företagslösningar. Den här demonstrationen kommer att visa en helhetsbild av Google Keep och hur du kan använda Google Keep i många olika situationer där du behöver göra anteckningar. Det kan vara på arbetsplatsen, i skolan eller privat. Vi kommer starta med en kort introduktion till Google Keep och därefter följer ett antal avsnitt för att visa grundfunktionalitet i Google Keep som att ta anteckningar, kategorisera, navigera och söka upp anteckningar. Sen kommer vi att titta på olika inställningar som kan göras i Google Keep och därefter går vi igenom de olika alternativen för att dela anteckningar med andra för att kunna samarbeta på anteckningar. Och till slut går vi igenom några mer avancerade användarfall såsom Keep Chrome Extension, OCR, det vill säga att kunna scanna in text från bilder och några andra små godbitar. För varje avsnitt i videon finns en indikator i gult i videons tidsaxel. Hover över den med muspekaren för att se vad ett avsnitt handlar om och klicka på den för att hoppa vidare direkt till det avsnittet. Google Keep är en applikation från Google som används för att föra anteckningar. Den kan användas gratis för personligt bruk och är också inkluderad som en så kallad core service i Google G Suite. Och därmed texten av G Suite Terms of Service. Google Keep är inte en komplett ersättare till Microsoft OneNote eller Evernote. Men efter att ha använt OneNote under flera år som en relativt avancerad användare kan jag intyga att Keep åtminstone klarar av allt det jag behöver hos en anteckningsapplikation. Hur som helst är Google Keep superenkelt att använda. Den har en massa bra och fiffiga funktioner och fungerar på alla dina olika enheter utan strul eftersom data hela tiden sparas automatiskt till ditt Google-konto utan att du behöver bry dig om det. Nu ska vi titta lite närmare på hur man använder Google Keep. Och till att börja med ska vi öppna applikationen som vi hittar under Google Apps-menyn. Och en bit ner här, alltså om jag har Google G Suite. Annars går jag till keep.google.com. Och så här ser applikationen ut. För att skapa en enkel anteckning så börjar jag bara här helt enkelt. Och skriver lite saker. Jag kanske tar en anteckning här om ett ställe där vi var och käkade pizza som var väldigt bra. Jag vill komma ihåg det till senare. Skriver ner de grejerna och trycker done. Och så har jag min första anteckning. Mycket enkelt. Det finns lite olika andra sätt att ta anteckningar. Jag kanske vill göra en checklista. Nu ska jag beställa visitkort. Och därför vill jag skapa en checklista för olika saker som jag ska tänka på att göra. Den första grejen jag kommer på är att leta efter olika typer av designs på visitkort. Jag behöver ta kort. Jag behöver beställa visitkort. Jag behöver hitta en fotograf. Behöver få en offert från fotografer. Och dessutom så vill jag hitta någon sorts hållare för olika visitkort som jag kan stoppa visitkort som jag har fått från andra. Så, det här är de saker jag kommer på nu att jag kommer att behöva göra. Men det här är väl kanske inte riktigt ordningen som jag vill göra det här i. Och därför behöver jag sortera om de här lite grann.
Ja, kanske vi börjar med att titta på lite olika designer förstås. Men jag kan ju inte kanske beställa kort förrän jag har gjort färdigt allt annat. Jag behöver hitta en fotograf och få en offert innan jag kan gå och faktiskt fotografera mig själv. Så här kan det gå till. Man skapar och sorterar lite anteckningar. Sen har jag hittat lite bilder på nätet på visitkort som jag tycker ser bra ut och som jag skulle vilja ta upp och föreslå kanske för fotografen och som jag vill ta hänsyn till när jag ska skapa mitt visitkort. Då går jag till min bildfolder här där jag har sparat några av de här bilderna och tar med den bilden här. Då läggs den med i min anteckning. Och så här kan jag göra för några olika bilder på designer som jag tycker verkar bra. Och då läggs de till med alla andra bilder längst upp i anteckningen och finns synliga där. Ta med ett par stycken till här. Så, en fin hållare också som jag hittade på nätet som jag skulle vilja kanske beställa. Men jag hittade också några bilder som var URL:er. Och då kan jag lägga till dem här i min anteckning som en item. Och då har jag en URL som jag kopierar in här. Så. Och jag har flera URL:er till olika visitkort som jag tyckte var bra. Sådär. Ett annat sätt att spara informationen helt enkelt. Men jag har också kommit på en idé om hur ett visitkort skulle kunna se ut. Och då vill jag bara enkelt rita den idén här i min anteckning. Och då kan jag trycka på Add Drawing. Så får jag upp en liten ritdialog där jag kan rita hur jag vill att den här ska se ut. Och jag behöver inte göra det här så väldigt avancerat just nu. Utan bara en väldigt snabb och enkel ritning på hur jag vill ungefär att min design ska vara. Och så vill jag ha lite text här nere. Så. Och så är den klar. Nu trycker jag på tillbaka pilarna. Då har jag med den här bland mina bilder också. Så efter ett tag har jag börjat jobba med min anteckning och jag börjar bli klar med vissa grejer. Då kan jag ju checka av. Jag har ju tittat på olika designer här nu. Jag har hittat några fotografer. Men jag har inte fått någon quote än. Någon offert. Jag har tittat lite efter en hållare för visitkort. Lite senare sen ska jag också beställa visitkort. Och nu har jag hittat ett ställe på nätet där jag tror mig vilja beställa de här visitkorten när jag väl är klar med visitkorten. Jag lägger till det som en liten item. Så. Jag kan ju också väldigt enkelt jobba med en mobiltelefon. Här har jag en iPhone 5 som jag jobbar med. Jag ser mina anteckningar här. Jag kan välja en anteckning. Jag kanske kommer på att jag behöver lägga till någonting. Jag måste ju faktiskt göra en design av mina visitkort också. Vi stavar rätt också. Sådär. Då har jag den, ligger i listan. Sen kan jag även på mobilen flytta runt saker i listan. Den här måste jag kanske rimligen göra innan jag beställer visitkorten. En av de här länkarna dock har jag kommit på att den här behöver jag nog inte. Jag tänker inte använda den. Så jag kan ju ta bort en rad här genom att trycka på krysset på den raden.
Mycket enkelt. Ni ser ju också i bakgrunden i webbapplikationen att det hela tiden uppdateras även där. Jag kan ju också enkelt med mobilen lägga till fler bilder. Det kan ju vara så att jag får en idé någon annanstans och jag vill ta ett foto. Då trycker jag bara på plustecknet här nere. Take photo. Då kommer min kameraapplikation upp. Och så kan jag välja att ta ett kort helt enkelt. Trycker use photo. Och då läggs det till här bland de andra bilderna. I min första anteckning för Leos pizza så har jag kommit fram till att jag vill lägga till en URL till stället. Och därför klipper jag in webbadressen till Leos pizza här. Och det ni kommer se är att då lägger man till en liten förhandsvisning längst ner i anteckningen. Som visar själva URLen. Det går bra att lägga till flera URLer. Jag kan ta en länk till ett dokument till exempel som jag har. Och då skapas det flera förhandsvisningar i anteckningen. Och om jag då stänger ner den här anteckningen och den visas i min övergripande vy, då kommer de här länkarna att vara klickbara på det här sättet, som är ganska användbart. Om jag känner att jag är färdig med en anteckning, kan säga mina visitkort här att jag är färdig med alla de här sakerna som jag ska göra. Jag har beställt och det är inget mer kvar helt enkelt. Då kan jag välja att arkivera det här. För att jag kanske inte vill ha den ligga kvar här på min huvudskärm. Jag kanske tycker att det blir för mycket saker. Så jag kan välja att arkivera genom att trycka på Archive. Den här anteckningen kanske inte är aktuell längre. Jag kanske har hittat ett bättre pizzaställe. Då kan jag välja att delita en anteckning också på det här sättet. Om jag av misstag gör det här så behöver jag inte oroa er. Då kan jag gå in på Archive. Och så kan jag helt enkelt välja min anteckning som jag nyss arkiverade. Och så välja Unarchive. Då kommer den tillbaka till huvudskärmen. Samma sak med sånt jag har delitat. Jag kan ta och välja Restore. Och då kommer den tillbaka till min huvudskärm också. Det kan ju vara så att jag har anteckningar som jag faktiskt vill ta bort helt och hållet. Ja, då kan jag ta Delete Forever istället. Får en liten varning och trycker Delete. Som ni ser finns det också en text här uppe. Och det betyder att när jag har delitat och anteckningarna har hamnat här i skräpkorgen. Så kommer de att bli delitade automatiskt efter 7 dagar. När jag har använt Google Keep ett tag och har skrivit ett antal anteckningar så kan det börja bli lite rörigt och lite svårt att hitta mina anteckningar. Jag kan flytta runt anteckningar på det här sättet genom att dra och släppa dem på ett annat ställe om jag vill sortera på det här sättet, men det blir inte så användbart när man har väldigt många anteckningar. Därför finns det som kallas för labels. Det finns under den här More-menyn och trycka Add Label. Så skriver jag in ett namn. Work i det här fallet. Och då har jag skapat labeln Work. Och den här anteckningen hör då till den kategorin. Vi kan ju skapa andra labels. Till exempel Personal. På det sättet. Och det kanske finns ytterligare labels jag vill skapa. Det finns då ett sätt till att göra det på. Nämligen med en så kallad hashtag notation. Och då skapar jag en ny label på det sättet. Och sen kan jag dela ut de här labels då till mina olika anteckningar. Det finns ju flera sätt att göra det här på som ni ser. Och på det sättet så ger jag då anteckningarna olika kategorier. Vilket är användbart sen som vi ska se. Så. Vi kan lägga till en till här också. Så. Då för att
se bara de anteckningarna som hör till en viss label, så ser ni att mina labels har dykt upp här i menyn till vänster. Och trycker jag bara på en label för att se alla de anteckningar som hör till bara den labeln. På det sättet. För att komma tillbaka till alla anteckningar igen så trycker jag längst upp på notes och då ser jag alla mina anteckningar här. Ytterligare ett sätt att på något sätt visa att en anteckning kanske betyder något speciellt, det är att ge den en färg. Det kan ju vara så att jag tycker att röda anteckningar är lite viktigare än andra och jag ska enklare se dem. Det kan ju vara så att gula anteckningar vill jag också att de ska stå ut lite grann, men inte riktigt lika viktiga. Och sådana som jag kanske inte behöver fokusera så mycket på just nu. Jag kanske känner att ja, det här är ju mer eller mindre gjort. Kanske ska vara gröna. Och sen kan jag också för att mer sortera mina anteckningar använda en litet häftstift eller pin och trycka på det. Och då hamnar den anteckning jag tryckte på i en egen sektion för pinned, medan alla andra hamnar under others. Jag kan ha flera anteckningar ligga under pinned på det här sättet om jag vill. Hur navigerar jag då i Google Keep webbapplikationen? Ja, här borta till vänster har vi ju våran meny som vi har tittat lite grann på. Man kan stänga menyn genom att trycka på den här lilla hamburgerknappen. Och under menyn har vi ett antal olika alternativ. Vi har notes, det vill säga alltid tillbaka till våran huvudskärm. Vi har reminders, då ser jag alla anteckningar som jag har ställt in någon typ av påminnelse för. Sen har vi våra labels som vi kan trycka på för att se bara de anteckningarna som hör till en viss label. När jag står på en label så kan jag göra en ny anteckning på det här sättet. Och då får den anteckningen automatiskt den labeln som jag står i just nu. Jag kan även här skapa helt nya labels som jag vill i menyn och jag kan editera labels, det vill säga ta bort labels som jag vill där, eller skapa en ny label. Sen finns lite andra settings, feedback, help, app downloads och keyboard shortcuts som kan vara användbart om man använder Google Keep väldigt mycket och är van vid att använda kortkommandon med tangentbordet helt enkelt. Dessutom finns några saker längst upp. Jag har sökfältet som vi kommer snart att titta på lite mer. Jag har en refresh-knapp om det är så att jag misstänker att jag inte har uppdaterat webbklienten eller den inte har uppdaterat sig. Jag kan byta mellan listvy, det vill säga att alla anteckningar staplas ovanpå varandra på det här sättet, eller den här gridvyn som jag har som är ganska användbar när man har en stor skärm på det här sättet. Och sen alla längst bort har jag mina vanliga Google Apps, notifieringar och mitt konto. Jag vill ju kunna samarbeta med andra gällande mina anteckningar också. Det kan ju vara så att det är flera som behöver titta på visitkort till exempel. Då går jag in på Collaborator. Och så skriver jag in ett namn på den personen som jag vill dela med. Om det är en person i min organisation så dyker den upp så jag kan klicka på den och spara. Och då har jag delat den här anteckningen med den personen och den personen kan också jobba på den här anteckningen. Men jag kan också dela en anteckning med en hel grupp om jag vill. Och då har vi en grupp som heter så här, som har den här e-postadressen. Då skriver jag in den, trycker save. Och då är den delad med hela den gruppen. Då får man upp en liten gruppikon här som vi ser. Jag kan också dela på ett tredje sätt. Och då kan jag dela med vem som helst som har ett Gmail-konto. På det här sättet. Och då kommer den personen också att kunna samarbeta och se att den dyker upp som en tredje person här som kan samarbeta på det här dokumentet.
Jag kan tyvärr inte dela ut min anteckning till någon som inte har åtminstone ett Gmail-konto. Man måste ha åtminstone ett Gmail-konto eller ha Google G Suite och vara med i samma organisation som jag själv. För att enkelt kunna hitta anteckningar så kan jag söka efter dem på olika sätt. Det gör jag med hjälp av sökfältet längst upp i webbapplikationen. Jag trycker där och då får jag upp ett antal färdiga alternativ. Jag kan titta efter anteckningar som innehåller reminders, alltså påminnelser. Jag kan titta efter anteckningar som är listor. Jag kan titta efter anteckningar som innehåller bilder. Eller anteckningar som innehåller en bild som jag har ritat själv, till exempel. Jag kan förstås titta efter anteckningar som hör till mina olika labels som jag har skapat. Och sen finns det en kategori här inom sök som kallas för Things. Det är något som Google i bakgrunden har hittat att du har skrivit anteckningar om. Food till exempel. Groceries, som i det här fallet var samma sak. Films. Och här har jag bara skrivit en anteckning med lite filmnamn i och ordet movies. Då har Google kategoriserat upp det åt mig så att jag enkelt kan hitta den anteckningen. Sen kan jag också titta efter anteckningar som hör till andra som jag har delat anteckningar till för att kunna samarbeta på det här sättet. Då trycker jag bara på de personer eller grupper som finns i den kategorin här. Och jag kan också göra så att jag tittar på anteckningar som har en viss färg. Men det här är ju färdiga kategorier som finns i sök. Jag kan ju också söka på helt fritext. Så söker jag på ordet pizza. Då får jag upp alla anteckningar som har ordet pizza. Söker jag på ordet collective i det här fallet. Så får jag upp en anteckning som inte verkar innehålla ordet collective någonstans. Vilket kanske verkar konstigt. Men om jag tittar på anteckningen och tar upp den. Så är det faktiskt så att i den här anteckningen finns ett antal bilder. Varav en bild är en bild som jag har laddat upp där ordet collective finns med. Det vill säga Google har i bakgrunden gjort så kallad optical character recognition eller OCR av den här bilden. Och extraherat texten och sen tagit med det i sökindex för sökfunktionen i Google Keep. Man kan alltså söka på bilder som innehåller text. På samma sätt som du kan söka på anteckningar som innehåller vissa texter som du söker på. Det finns lite inställningar man kan göra i webbapplikationen. Det är inte jättemånga men några stycken. Det handlar om hur man vill att nya rader i en lista ska läggas in. Antingen kan de läggas in överst eller längst ner som jag har klickat i här. När jag klickar i en item i en lista så har jag valt att den ska hamna längst ner i listan. Man kan ställa in sina påminnelser, hur de ska bete sig som default, morgon, middag och kväll till exempel. Här är en enable sharing, den måste jag klicka i ifall jag ska kunna dela anteckningar med andra. Men också om jag ska kunna delta i anteckningar som andra har delat ut till mig. Och längst ner här finns en checkbox, Display Rich Link Previews. Det handlar om att kunna se länkar på det här sättet. Det vill säga en liten förhandsvisning av länken längst ner i anteckningen. Till Google Keep finns en ganska användbar liten Chrome-applikation eller en Chrome-extension. Den hittar man under App Downloads. Chrome extension. Då kommer man till Chrome Web Store och där kan man addera den här Chrome extension till sin Chrome. Vilket jag redan har gjort. Så vi går tillbaka till Google Keep. För att använda den här Chrome extension så kan man befinna sig på en sida på nätet någonstans. Och tycker att den här sidan, den är värd att spara.
jag vill föra en anteckning om den här sidan. Då trycker jag på Google Keep Extension, Save to Keep står det. Då dyker upp en liten ruta som jag kan använda för att ta en anteckning om den här sidan. Och ni ser som att den sparas direkt. Jag behöver inte göra någonting för att spara den här anteckningen. Jag kan också markera text på sidan på det här sättet. Högerklicka och ta Save Selection to Keep. Då hamnar det här automatiskt i den här anteckningen som jag redan har skapat för den här sidan. Så det blir alltså inte flera anteckningar per sida, utan det blir en och samma anteckning. Här kan jag också välja att ge anteckningen en label direkt. Och då har jag mina labels här. Jag väljer Work. Och då får den labeln Work och blir alltså sorterad, kategoriserad på en gång i Google Keep. Om jag istället vill skapa en anteckning lite mer direkt så kan jag gå in på någon annan nyhet. Jag är på TechCrunch här. Och då finns det ytterligare ett sätt att skapa en helt ny anteckning. Då kan jag markera text först, högerklicka och ta Save Selection to Keep. Då skapas en helt ny anteckning för den här sidan. Den får den här texten som jag redan hade valt. Jag kan lägga till en label. Jag kan ge en titel. Och då är jag klar med den anteckningen. Jag kan stänga ner Keep Extension på det sättet. Om jag tycker att jag gjorde en anteckning i onödan, jag vill inte behålla den, så kan jag delete anteckningen direkt härifrån Keep Chrome Extension och istället för att behöva gå in i Google Keep. Men om vi går in i Google Keep, huvudapplikationen här nu, så ser vi att mina två anteckningar jag har gjort, de finns här. De har också en, som ni ser, sån här förhandsvisning av länkarna på det här sättet. En användbar sak i Google Keep är att man kan addera reminders eller påminnelser till sina anteckningar. Det gör man genom att hovra över en anteckning och trycka på Remind Me. Då får man välja när man ska bli påmind. Imorgon klockan 8, nästa vecka klockan 8. Eller att välja ett specifikt datum och en specifik tid. Det finns ytterligare två sätt att göra påminnelser. Och vi tänkte titta på det första som är att göra en återkommande påminnelse eller en recurring reminder. Då ställer jag in först en tid. Det kan vara nästa vecka klockan 8. Och den här saken vill jag göra återkommande, alltså varje vecka. Då väljer jag weekly och sen sparar jag. Då betyder det att varje vecka kommer den här remindern att påminna mig om att ta hand om den här listan med saker som du behöver gå igenom. Återigen, den hamnar här borta i reminders. En annan poäng är att mina reminders också hamnar i min kalender. Så ni ser här de här reminders som vi såg i Google Keep-applikationen har också automatiskt hamnat i min kalender. Vilket är väldigt smidigt och bra, för då får jag påminnelsen från kalendern precis som jag får alla andra påminnelser om möten och så vidare. Ett ytterligare sätt att påminna mig om saker, det är att påminna mig när jag kommer till en speciell plats. Då trycker jag återigen på Remind Me och väljer en plats. Då får jag skriva in en plats här och Google har ju bra verktyg för att hjälpa mig med det. Så jag slår in en gata. Och då kommer Google att påminna mig om, eller Google Keep kommer att påminna mig när jag vid nästa tillfälle befinner mig på den här platsen. Det gäller ju då att jag använder min mobila applikation på min telefon eller
iPad eller vad det nu kan vara, där jag alltså har tillgång till en GPS-mottagare. Det går också att skapa anteckningar med röstkommandon från din mobiltelefon. Då tar man upp Google Keep och trycker på röstkommandoknappen. Och sen talar man in sin anteckning och Google tolkar ditt tal och gör text av det. Kom ihåg att stryka skjortan ikväll. Ett smidigt sätt att ta anteckningar på om man inte riktigt har möjlighet att sitta och skriva. Det finns ytterligare ett ganska avancerat sätt att ta anteckningar på, och det är med hjälp av kameran ta anteckningar på till exempel kvitton eller dokument som innehåller text som jag sen vill kunna söka på. Då trycker jag på Take a Note, plustecknet och sen Take Photo. Då får jag fram kameran, så sätter jag den över någonting som jag vill fotografera. Trycker foto, trycker use photo och sen kan jag ju också skriva saker till den här anteckningen om jag vill då. Till exempel receipt i det här fallet, parking. Det som händer nu är att i bakgrunden hanteras den här bilden och det utförs så kallad OCR eller Optical Character Recognition på bilden. Och det innebär att jag nu kan söka efter den här anteckningen trots att jag inte har skrivit in någon text. Jag kan söka på ordet Stockholm och få upp bilden på det här kvittot trots att jag inte har skrivit in texten Stockholm någonstans. En del anteckningar kan ju efter en tid bli ganska stora och innehålla mycket text. Och anteckningar kan ju vara ett sätt att starta en längre process där jag kanske till slut egentligen vill skriva ett dokument. Då finns det ett enkelt sätt att ta en anteckning och föra över till ett Google-dokument. Jag trycker på More-menyn och väljer Copy to Google Docs. Då tas hela den här anteckningen och kopieras in i ett nytt dokument som jag kan öppna i Google Docs. All text finns här och jag kan fortsätta skriva andra saker i mitt dokument förstås. Inne i Google Docs kan jag också välja att importera anteckningar direkt från Keep. Då trycker jag på Keep Notepad. Då får jag upp en liten sidopanel med alla anteckningar jag har i Keep. Och de här kan jag välja att lyfta in i mitt dokument med drag and drop på det här sättet. Och därmed kan jag använda många fler anteckningar än bara den jag började med. Och jag kan ju förstås i vilket dokument som helst göra så här att dra in anteckningar från Google Keep. Det här var en genomgång av Google Keep och jag hoppas att den kan ha inspirerat er att använda Google Keep för era anteckningar. Om ni tyckte videon var bra får ni jättegärna trycka gilla nedanför. Ni kan lämna kommentarer om videon om ni vill och ni kan också välja att göra subscribe på vår kanal och då får ni genast uppdateringar om nya videos som kommer. Är det så att ni vill komma i kontakt direkt med oss så kan ni mejla på jorgen.andersson@collective.com.